Vad fan är detta? Vad är jag? Viktor! Vakna! Vad fan hände igår? Din fru blir mördad. Va? Är min fru mördad? Vem var det? Vet du vem? Jack och knivhugg. Var det han som gjorde det? Jag ska döda den jäveln. Är du redo? Let's go. Tanken. Hur många mil körde vi igår? Vi var för fan i Stockholm och rånade NK igår, bro. Wow. Vad gör du med min fru? Ha? Vad fan? Vad fan? Jag är ju du. Klockan är... Nej!